Man känner ju att det är billigt ändå. Alltså. Jag blir som tårögd. Nej. Att det är så billigt och så gott. Man blir inte rik på stora inkomster, man blir rik på små utgifter. Är det man säger? Ja, vi känner alla en snål person. Vi betraktar dem gärna på håll när de rusar fram i livet på jakt efter rabatthäften och riktigt billigt havregryn. Men hur är det egentligen att leva på det sättet? Jag bad om tips och fick in över 400 förslag på riktigt snåla personer. Och nu har jag satt ihop ett sorts landslag i sparsamhet. Jag ska äta frukost med Klara som ser sparandet som en stor hobby. Jag ska äta lunch med Frank som ser sparandet som en livsstil. Och jag ska äta middag med Günther som blivit mångmiljonär på grund av sitt sparande. Om det här vore tv-spel skulle Klara vara det första hindret, Frank en fiende på vägen och Günther den stora slutbossen. Så håll hårt i pengarna, luta dig tillbaka och följ med på en resa in i snålhetens kärna. Glöm inte att prenumerera på den här kanalen och på Instagram heter jag Mustiga Mauri. Men berätta, varför tipsade ni om Klara? Vi har ju känt henne väldigt länge. Om man ska flyga med så är det alltid en kaffe och en kaka som ska delas. Alltså oavsett hur många man är. Och så om man är tre personer så är det en kaffe och en kaka som ska delas. Om man är så här, nu ska vi äta pizza. Och hon är så här, nej vi ska gå hem och laga en gröt. Det är ju inte det man vill. Så det är, hon är skicklig i sin snålhet? Ja, absolut. Oj! Då står vi alltså här med Klara. Om du går in på ett café och så säger de, frågar om en bulle och så säger de 20 kronor tack. Vad säger du då? Aldrig i livet säger jag då. Du gör det på det? Nej, jag kanske säger vill du dela till en kompis. Och om kompisen säger nej? Ja, då blir det inget fika. Det låter ju som att det verkligen sitter djupt, djupt i dig. Ja, men det gör det. Jag tror att det sitter genetiskt faktiskt. Vad kostade den jackan? Det är inte min. Okay. Vad kostade skjortan under? Det är inte heller min. T-shirten? Inte min. Byxorna? 40 spänn. Förlåt, jag är lite rädd för den där. Så. En humla? Får man vara det? Ja. Jag är jätterädd för humlor. Du får vara rädd för humlor. Hallå? Ett och ett halvt kilo. 22. Jämförspriset. Viktigt. Du tar kameran till mig och säger det. Där måste du vara tydlig. Vi ska ha salt. Har du någon särskild taktik när du står här? Ja, alltså det här är onödigt. Man köper ju, alltså man har ju ett saltkar hemma och så köper man en stor jävla 10 spänn. Alltså förlåt, men titta på det här. Samma pris, fundamentalt olika. Ja, man känner att du brusar upp här. Ja, nej, men det här är sånt som får mig att känna kampvilja. Kan man pruta? Nej. Du gav ju upp direkt. Tror du att hon på första kommer falla? Men jag vill inte, hon ser jättesnäll ut. Jag vill inte starta. En fråga. Plastkasse, inte. Nej, absolut inte. Jaha, nu hånar du mig. Det var dumt sagt av mig. Det var dumt. Absolut. Det ser väldigt roligt ut. Jag tänker att man på avstånd ändå ser på ett sätt att det ändå i alla fall är lite av en snåljobb. Att du inte har något att bära dig med. Jag är nervös. Är det? Ja. Det skulle inte vara. Men jag vill verkligen att den här gröten ska bli som min fars. Är han död? Nej, han är inte död. Han är... Så jätteviktigt. Så. Då hoppas vi att din far... Hej pappa! Hej pappa. Då kör vi. Till minne av din far så att säga. Girigt så öppnar du påsen. Då ska vi ha vatten. Då brukar jag tänka som min far har lärt mig. Dubbelt så mycket plus lite till. Hur många gånger har du suttit och lagat sån här gröt? Oj. Ja, fast det har ju varit pappa som har lagat många gånger. Just det. Min pappas handflata är perfekt för att avgöra hur mycket salt. Men nu finns den i himlen. Handflatan. Handflatan. Nej, men titta. Titta, nu börjar det. Nu börjar det bli en gröt av det där. Till här. Hur känns det? Två kronor och 8 öre. Och nu ska vi få äta gröten. Är du taggad? Ja, det är väl ändå. Och med oss har vi också Sara. Yes. Önskling. Ja, man känner ju att det är billigt ändå. Alltså.
Ja, men jag tycker så här, om man hade köpt typ lite jordgubbar. På Hemköp finns det väl jordgubbar för då 10 spänn paket. Inte längre, det var för 2 veckor sedan. Okej. Men om man hade jordnötssmör på. Men jordnötssmör, där har vi, alltså då har vi sprängt liksom. Jordnötssmör dyrt. Ja. Jordnötssmör. Så när det regnar så här brukar jag passa på att duscha. På riktigt? Nej, skoja. Gud vad dum jag känner mig. Pappa hade varit stolt. Han var stolt. Han lever med, eller? Ja, men han är inte här. Är du helt säker på att din pappa lever? Det är kort avbrott då. Vi ska bara kontrollera att din pappa faktiskt är vid liv. Jag är så otroligt nyfiken. Hallå! Per? Tjenare! Han lever! Ja. Ja, men... Det här... men det känns bra att du lever. Tack. One, two, three, four. Jag fick höra att du var en småljobb. Mm. Och när jag ser dig handla och ser dig laga mat och framförallt hör från en tjej här. Mm. Så är det ju tydligt att du är en småljobb. Du har vunnit vår tröja. Va? Gud vad fin! Och den är gratis också! 1, 2, 3, hon har klarat det. Lyft på hatten, vilken grej! Och med ett jäkla driv, väldigt restriktiv. Ingen sparar som vår tjej. Jag tänkte att jag skulle vilja utsätta dig för din stora rädsla i livet. Att behöva spendera pengar. Nej. På saker som kanske inte du behöver. Nej, snälla inte. Det här är 500 spänn. Du måste spendera dem på 5 minuter. Tiden börjar nu. Skojar du med mig? Vad fan? Okej, jag springer till Hemköp. Hemköp! Det är jätteräknigt! Ja, vi återkommer till hur det gick för Klara och hennes 500. Först ska vi besöka Frank Förnestig som ska visa oss en vanlig lunch i hans liv. Tipset om honom fick vi från hans vän Hanna. Hej Hanna! Hej Mauri! Ge mig ditt värsta exempel på Franks sparsamhet eller snålhet. När man ska splitta på någonting i grupp. Typ såhär, vi har köpt en middag. Alla ska vi köra 60 spänn såhär. Ja. Okej, men kan jag få bild på kvittot? Det kan ofta vara en sån här oskön grej man kan få om. Vad fan Frank? Tror du att han är en av Sveriges snålaste personer? Ja. Jag har pratat med Hanna Kapell. Ja, du har det. Okej, okay, ja. Det blev så stressat. Alltså, jag vet inte, vad har hon sagt? Kan man säga det? Nej, men liksom, jag fick ju 400 tips. Jag har ju valt ut 3 av en anledning. Ja, alltså, det är helt sjukt. Jag blev ju kallad bananmannen av vissa lirar när jag slutade mitt jobb förut. De delade ju så här gratis bananer, alltså så här frukt på jobbet liksom. Det är ju, alla går ju bara runt och tittar på dem där. Så jag, då kan man väl lika gärna ta en knippe för dag liksom. Vad tänker du när du ser dåra som mig som springer runt och kanske bränner liksom så otroligt mycket pengar på mat? Jag avundas om det nu är så att ni inte får ångest. För att jag får ju ångest. Ja. Alltså jag tänker bara, tjejse, det är ingen höjdare. Enligt min mening skulle jag säga. Jag tror att vi kommer behöva någon som översätter dina Stockholmsuttryck. Så att alla människor där hemma förstår. Ge mig dina 3 bästa Stockholmsuttryck. Alltså det är ju tjingeling badring alltså, när jag svarar i telefon. Det är en sån icebreaker, så det finns inte. Hej, det är Mauri. Tjingeling badring. Okej, okay, det är dags att handla. Ja, det blir ägg. Ja. Det blir pasta, salt, peppar och ketchup. Vi har ju placerat oss här nu utanför butiken. Ja. Och alltså, vi är mer rationella när vi är ute. För när vi väl går in där, då kickar de här emotionella grejerna in liksom. Och det är det vi vill undvika med den här listan nu. De har ju liksom placerat upp allting här inne så att vi ska liksom... De vet exakt vart vi tittar. Ser du vad vi har till höger? Ja, kex. Varning, fara, alarm, alarm alltså. Nej, men jag menar alltså, när vi ska kolla efter en herrgårdsost. Så har vi massa liksom, lite så, lite små luringar, små luringar liksom. Vi kan ju kolla lite på ägghyllan och då ser man ju alltså, ganska snabbt här, de 25 spänn. Det är ju betydligt billigare än 39-40 som ni har där. Definitivt. Men alltså, sen om man tar i det fint stilt här också då. 2,50 och där har vi 2. 2 spänn ägget. Ja, och sen alltså, vad ligger den på? 2,65. Det är dårskap, det är dårskap alltså. Då står man ju där med brallorna nere liksom. Jag ska visa en sak där borta. Ja. De brukar ju säga det på den här jäkla yes-reklamen. Yes är drygt. Mm. Vem har sagt att det är drygt? Och vem har sagt att inte ICA Basics
alltså diskmedel för 12 spänn är lika drygt. Man hör att du brinner för det. Ja. Du blir som en sorts prisernas Martin Luther King när du står framför diskmedelshyllan. Ja, exakt. Peppar också. Peppar. Yes. Scheisse. Nu ska vi se. Ja. Du är väldigt orolig alltid för min fotograf. Du, ja, men jag du ser till att han ska måla på bra. Ja, men det är väl mer... Jag vet ju hur dyr kameran är. Så det är det. Den får inte åka i backen liksom. Just det, det är klart att jag inte förstod det. Ja, ja. Nu ska du knäcka äggen då. Ja, nu. Det här är jag våndas för. Den där var lite rackig alltså. Det är lite peppar för några ören. Exakt. Och ganska mycket. Det ska, ja, det ska vara ändå helt. Man hör ju ofta så pass när den börjar bli klar också. Hör man det? Ja, så alltså, den börjar bubbla lite roligt. Alltså lite såhär. Hör bubblorna nu? Du hör ju bubblor. Ja. Det är ett roligare bubbel. Mm, det är jävligt mycket roligare bubbel. Ja. Så där ser man ju att den är klar och den är hyggligt krämig. Alltså någonstans där. Där. Lite till. Alltså, det här är ju också så här. Här unnar vi oss plötsligt. Ja, alltså, har du råd med sådana här excesser? Lite kärre. En liten härlig frisör av lite kärre. Lite kärre. Men då tycker jag att du och jag sätter oss vid bord och äter en frank lunch. Mm. Det låter ju klockers. Ja. Det låter ju kanon. Klockers. Ja. Det är ju inga konstigheter. Smakar det som en äggrösa ska smaka? Ja, lite. Verkligen. Det känns, vad snäll du är. Vad glad jag blir. Bor du kvar på hjärtat eller? Ursäkta? Känner du också peppan? Mm, jag känner faktiskt lite av äggrösa. Du har fått mycket för pengarna. Man blir inte rik på stora inkomster, man blir rik på små utgifter. Är det vad man säger? Vad är det onödigt du ser folk köpa? Jag vet, alltså lösgodis typ. Det kan jag kanske tycka är lite så här. Vad håller du på med liksom? Mm. Känner du då när du står där i din vrå i ICA Basic-avdelningen att du liksom är lite av en vinnare? Nej, men jag tror så här. Alltså om man rör sig i rätt kretsar, då är jag absolut stolt över det. Mm. Men om man rör sig i fel kretsar, med människor som inte förstår sig på vad man håller på med, då gömmer man sig med det. Du måste bli stolt över ordet snåljobb, Frank. Ja, det är för sig. Det är som när bögarna tog tillbaka ordet bög. Har det hänt? Det. Jag vet inte, några år sedan. Ja. Fyra år. Jag är mycket glad att kunna meddela Frank Färdestig. Du har vunnit vår t-shirt. 1, 2, 3 Han har klarat det. Frank Färdestig är våran man. Med ett jäkla driv, väldigt restriktiv. Ingen sparar som han kan. Vad är det här nu? Här är en 500. Aha. Du måste spendera den här nu på 5 minuter och tiden börjar nu. På 5 minuter? Ja. Kom igen nu, Frank. Frank sprang för sitt liv och hur det gick får ni se snart. För nu ska vi träffa mångmiljonären Günther Mårder som utan tvekan är Sveriges mest sparsamma person trots att han är ekonomiskt oberoende. Han skulle när som helst kunna flytta till en villa i Danderyd, men för att träffa honom fick vi åka till hans radhus i Sollentuna. Vi har träffat två personer som är liksom sparare, men nu har vi ju sparkingarnas sparking här. Jag har ägnat hela mitt liv åt att tänka ekonomiskt. Mm. Det är få människor som jag träffar som har de instinkterna så starka. Vi tenderar att ju mer vi tjänar, desto mer lägger vi till i vår konsumtion. Men om jag vänjer mig vid det här, jag kommer vara lika lycklig som alla andra. Det viktiga för mig, det är ju vilka människor jag har runt omkring mig. Det är jättespännande. Ja. Det går. Vi drar iväg. Ja. Nu trodde jag att vi skulle gå till parkeringen. Nej. Det var fel. I bostadsrättsföreningen så måste man hyra parkeringsplats. Vad kostar det i månaden? Det är 500. Då säger du inte nej. Ja, där går gränsen. Ja. Då finns det gratis parkeringar om man bara går en 500-600 meter. Då har vi... Här är bilen. Här är den. Det här är då en man som är ekonomiskt oberoende. Mm. Och det här är hans bil. Jag är förstummad. Nu är det dags.
Nu åker vi. Allra bäst hade det nog varit egentligen att åka till småsyskonen. Där kan man alltid kolla om de har någonting som behöver slängas. Men man börjar alltid här. Ja, såser, 15 spänn. Stekfläsk. Och då händer det som sällan händer. Kampanjvara med kort datum. Här tror jag att vi har det. Det här är bra. Men ser nu lyser Ja, men där händer någonting. Gör det inte? Hej, Günther är ju en oerhört framgångsrik affärsman också, så nu är jag tvungen att ha något sorts samtal här medan han står och letar rabatter på lite. Däremot vet jag att det kommer komma nu till helgen. Då kommer det vara extrapris och då kommer vi säkert bunkra upp och sen titta lagernivåer för att sen fatta ett beslut om strategi. För det är kapitalbindning också. När du börjar bygga lager, då binder du ju också kapital. Nej, men vi börjar ju få ihop en bättre middag. När lagade du något så här lyxigt hemma senast? Då får vi gå tillbaka till någon högtid, kanske. Var det så länge sedan? Är det en sån dag idag? Idag är en sån dag. Vilken fest vi ska ha! Ja, men här dyker de upp. Pilsner Nobeliner 3,15. 2,8%. Men det här ska du då förvandla till en 5,2? Ja, det är med genom ett speciellt trick. Okay. Mm. Då är vi hos Günther Mårde då. Det är vi i mitt mansion, radhuset. Allt som du ser är faktiskt gratis. Och vissa av grejerna är ju fashionabla. De här 17 990 kronor går de lös på. Det här var gratis. Ja, gratis. Överallt. Överallt gratis. Gratis? Gratis. Gratis? Gratis. Gratis? Gratis. Då går vi och lagar mat. Ja, det gör vi. Jag måste ju kolla i din kyl. Du pratade om soppor. Ja. Nu har vi... Så här, det är liksom soppor hela vägen in. Jag gissar att de har rabatterat ut de här sopporna då. Man fick köpa två åt gången och då får man ta alla barnen, 3 stycken i kö. Men vänta, det här är ju mer än 2 åt gången. Hur många gånger gick ni? Nej, men sen kommer jag ju tillbaka på måndag. Det som nu kommer ta tid, det är ju potatisen. Och då kan vi nyttja samma kastrull för att också koka ägg. Hoppla! Det har vi sparat. Och nu ska vi börja förbereda vår härliga pizza. Här lite lyx, färdigskurna. Oj, vad är sannolikheten att du hittade det här bakplåtspappret på rabatt? Jo, det är klart att det är det. Ja, du har redan köpt extra. Ja, det var så pass billigt. Tomatsås, väldigt billigt. Ja, det här är matkonst när det är som bäst. Pesto i små kluttar. Då är det bara skjuts in i ugnen. Sådär. Då ska vi börja och lägga upp. Det är kärlek, mycket glädje. I kylskåpet så har vi skärgårdssillen med utgångsdatum... Nej, men... 16 januari. 16 januari 2020. Det här är sånt som du hittar om du skulle rota i containrar. Mm. Den här konen som vi ser, det är nog fullt naturligt. Det är någon typ av rom som är i. Den gick då ut för 5 månader sedan. Ja. Lysande. Den har nästan tagit sig ännu bättre skulle jag säga. Titta här. Titta. Väldigt billigt. Väldigt billigt. Titta. Ja, det är fint. Där har vi förrätten. Här har vi förrätten. Inga konstigheter. ₹7,15 landade vi på. För allt det här? Ja. Jag vågar nog påstå att det ska till en Günther Mårde för att fixa det till det priset. Men inte slut här, man måste ju dricka någonting till. Så det vi kommer göra då, det är att vi börjar med 7-2. Då häller du upp den. Och nu vet man ju hur illa den här normalt sett smakar. Men då kommer det inte. Då kommer 2-8. Väl till pass. 3 kronor och 10 öre. Och då blandar du. Nu händer det grejer. Billigaste starkölen som går att uppbringa på lagligt vis. Mm. Ja, men titta. Mm. Där händer det saker. Nu är den mildare och finare. Ja. Mm. Ja, det är ju otroligt. Jag har ju hört att du i unga dagar är en ganska framgångsrik korist. Mm. Hur låter det när en gammal korist tar ton? Ur svenska i hjärtans djup en gång som går till konungen fram. Skål! Skål! ₹4,30. Det är billigt. Det är billigt. Och då har du lyxat till det med osten. Ja, det är mozzarella vi ser här. Den badar i mozzarella. Nåja. Gott. Och så här blir det ju när man inte sparar på råvarorna.
utan man går på premium. Du tycker om det? Ja, som tårögt. Nej. Att det är så billigt och så gott. Det är symbiosen. Ja. Det ena utan det andra. Det ger inget. Det är billigt och gott. Mm. Man ser att du blir lycklig när du tänker på billigt och gott. Mm. Och nu ska vi ju sen avsluta med den billigaste efterrätten. Och här har vi den. Apelsinglassen. Den är underskattad. Apelsinsaft som jag köpte när det var kampanj på det. En 10. Och den här går lös stycket på 0,15. Så 15 öre. 15 öre i glassen. 15 öre i glassen. Mm. Det här hade man ju kunnat sälja till barn för en 10. På sommaren. Mm. Det är bra avans. Det är ju gott liksom. Det ska man inte sticka under stol med. Tack. Det är jävla gott. Man känner att du har haft i mycket apelsinsaft alltså. Mm. Det är ju inte tunt lager. Nej, det här är generöst. En trerätters för 11, 55. 11 kronor och 55 öre för en trerätters. Ja, och då ska man ändå tänka att det var premium. Du har klarat det. Ja, det där värmer. Det där värmer, den kommer jag ha på jobbet. Det är också helt gratis då, så det är... Du får den här av mig. Men du måste spendera den på 5 minuter. Och tiden börjar nu. Då springer vi. Ner till närmsta butik. Sjung något som betyder att färre Gunther. Härlig här i jorden. Härlig här i Guds himmel. Våra snåljåpar, de sprang. Jag vet att många kommer fnysa åt deras sparsamhet, men kan man inte förlåta dem när man tänker på varför de lever som de gör? Klara som snålar för att få studentlivet att gå ihop, Frank som drömmer om att få råd med sin första lägenhet och Günther som sparar för att ge sina barn en bättre framtid. Tiden går. Jordgubbar, det tar vi. Okej. Okay. Oj, nej. Jag vill ju ha en kastrull eller någonting. Okej, då tar vi lite chips. Chips! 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 Oj! Oj! Den här! Hur mår du? Man får stressa. Fort, Frank! 7, 6, 5, 4. Du klarade det. Där har vi den.